choose the guy. Come on. Come on, come on. Really fast. No, yeah, yeah, he's with me. Amazing, nice. Okay, so first, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gröna gänget, det stora gröna gänget ska hämta sina kläder och sen ställa sig här i mitten mellan palmerna. Mitt i mitten, en härlig grupp. Och det blå gänget ska smycka de här två byggnaderna till höger och vänster om mig. Blåa gänget. Allihop. No matter what steps I'm doing, whatever steps you have learned, you have to do again and again and again in the whole song. Okay? Den här bilden funkar inte jättelänge. Den här bilden funkar inte jättelänge alltså. Funkar inte. Den här bilden funkar inte jättelänge alltså. Funkar inte. Ooh.